Hallå internet! En sak idag ska handla om en liten, liten, liten liten laser och, och vad den kan komma att betyda om de här eh, eh, de här tekniska framstegen som man har gjort där, om de faktiskt leder till produktion. Och det är det vi ska fundera på sen. Men jag måste börja med lite backstory. för Som ni vet, jag har en ganska bred omvärldsbevakning. Min lista på 100 tekniktrender är en av få saker som jag håller för mig själv. Eh, de här sökningarna som jag har lagt upp runt det. Eh, men jag har ju också eh, en slags trötthet runt visionslösheten när det gäller den svenska politiken eller politiken överhuvudtaget. Där det handlar mycket om att skjuta ner det som är dåligt istället för att berätta vad man vill åstadkomma. Så jag har också ett antal sökningar i min omvärldsbevakning runt eh, ja, visioner kan vi väl kalla det. Och en av dem som pingade till här nu, <laughs> liksom hittade in till de här lasrarna det är i min sökning på Society 5.0 som är en, en, en plan som man tog i Japan 2016, i januari 2016, i samband med att man la fram sin femte vetenskap och teknikgrundplan som man då har. Och den här visionen den fokuserar på att sammanföra den fysiska och digitala världen, egentligen använda informationsteknik för att på alla sätt försöka elevera samhället. Och det här kan naturligtvis, det har kommit kritik mot det här ur integritetsperspektiv och teknologiskt överberoende, att vi blir sårbara, att det bygger klyftor och utmaningar för samhället och så vidare. Men i grunden så tycker jag att det är ett helt fantastiskt initiativ. Och när man har den målbilden som man har här runt både hållbarhet och social inkludering och lösning av sociala problem och hur tekniken ska vara omtänksam och, och anpassad till individen och så vidare. Då blir det här spännande. Men i alla fall, det där var bakgrunden till varför jag hittat till den här, den här lilla, lilla storyn. Eh, för pixel då, det står för Photonic Crystal Surface Emitting Lasers. Så det stavas alltså, eller den här förkortningen, den ska utläsas Petter Caesar Sigurd Erik Ludvig, för er som är gamla militärer och kan bokstavera. Och det är alltså en, en, en jätteliten Eh, laser som är extremt energisnål och som bygger på, man kan säga halvledarteknik egentligen. Men där det normalt sett då krävs en laser stor som ett kylskåp för att kunna skapa en stråle som kan penetrera stål, så kan du här göra det i ett, i ett mikroformat, verkligen extremt litet. Och Om du inte behöver kraft nog för att penetrera stål eller, eller smälta metall, så kan du göra dem ännu mindre där precisionen i de här små mikrolasrarna öppnar för helt nya användningsområden. Och då ska vi komma ihåg att laser redan idag är ju gigantiskt stort. Va? Allt ifrån tillverkningsindustrin till lidar i, i våra självkörande bilar till laser i hälso och sjukvården och så vidare. Det finns redan, redan överallt. Men det som händer när vi krymper det här, det är ju att vi kan vi kan hitta nya tillämpningsområden, vi kan flytta hem det i hemmet och ett spännande område för det här är just hälso och sjukvård där vi kan alltså ägna oss åt både behandlingar och diagnostik i hemmet på ett annat sätt. Eh, Pixel kan till exempel eh, möjliggöra hembaserad blodanalys Så du kan göra cellräkningar, du kan detektera biomarkörer, du kan göra blodsockermätningar, kommer kunna göra koglitionsanalyser, men du kan också titta på annat än blod. Du kan till exempel ha, om vi nu ska spana lite grann, så skulle vi kunna ha pixellasrar i toalettstolen som analyserar urin och avföring och därmed kan, kan eh, hitta sjukdomar på ett tidigt stadium, överhuvudtaget monitorera och hjälpa dig att övervaka din hälsa. Vi kan göra hemdiagnostik av ögonsjukdomar, vi kan till och med göra dermatologiska behandlingar så att vi kan med den här precisionslasern behandla eh, me melanom, alltså födelsemärken och, och så vidare. Vi kan använda det till fysioterapeutiska behandlingar för att främja... Det här, vad jag vill att du ska tänka på det är den här mikrofieringen som vi ser av allting där chippen nu går ner till två teknologi och lasrarna krymper till det här lilla formatet vilka helt nya tillämpningsområden som kommer att dyka upp. Och hur det här är någonting som, jag funderar mycket på jobbmarknaden nu, hur det här är någonting som kommer att kunna skapa miljarders nya jobb för att helt nya eh, möjligheter att lösa gamla problem uppstår. Jag tror ni känner igen konceptet. Anyways, en sak idag. vi ses imorgon.